No, I'm talking about the knife. Bueno, aquí se va a hacer. Kindler sköter om den. 86 86 6. Eller 86 88 6 är det tillverkningsnummer på den här isen. Från Kone. Damme i den här isen. Stilöst. Det är någon källarvåning. Väldigt fin hiss det här också. Det är synd att det är en otis.